Vad gör du på radio? Ja. Är det lätt med Moonshiner? Let's get to work. Lol. Get me Moonshiner. Take your positions, fellas. Move. There. I got visual on the transport. Ready now. 10 seconds. No fuck ups. Vad ska vi göra? Stay frosty. Get ready. Any second now. Huh? Wolfman, come on, follow me. Oh! Shoot the fuckers! Did you see that shit? Jag tror vi typ snodde en bil eller något. Ja, fan. Det ser ut som en värdetransport. Wow! Hur kommer vi dit? Här, följer ni mig? Ja, jag är efter dig. Jag hade fullt upp med att kolla på flygplanet som flög på himlen. Jag bara, åh, vad flygplan? Vad sakta det går, tänkte jag. One straight through the roof. Nej, lol. Kan inte hoppa där. Inte jag heller. Jaha, vi ska ner här. Jag bara, yay, nu ska vi. Känns som en filmstjärna. It's hanging here, stuck on some wires. Akta civila här inne. Shoot at the wires. Make them snap. Jag kan inte fasta civila. No, de är typ döda. Let it hang. Just slap the C4 charges off. Lugn. Stand back. Move. Watch out. Jag gömmer mig bakom de här grisarna. Jag leker Rocky här så länge. Nice. The safe is out. Tror du först du skulle leka Predator? Påminner lite om russet. Vad tur att den hamnade åt rätt håll då. Ja, jo precis. Jag hittade pengar på marken här. Ja, men fan bra. Just nu vill jag ha den där disken som Predator har i så fall. Inte för att vara så där, men det är ganska stort det här området just nu. Mm. Så frågan är liksom, var fan kan de komma in ifrån? Överallt. Aj. LOL! Vart är de? Här är vi med ju, och Mattias. Det finns säkerhetskameror inne här, så. Alltså? Ja. Ja, de öppnar upp nu, vad heter det? Öppnar vad? De öppnar någon garageport. Det stör mig att vi inte fick perfect på förra. Ja, vi var ju så jävla nära. Vad sprang du in där på, Erik? Jag kollade. Ja. De kom härifrån innan. Jag har folk utanför. Ah, de skjuter mig i fötterna. Fötterna? Du, det finns... vad heter det? Taser killar nu. Mm.
Jag går efter Sam Fisher här. De är ju dryga. Sam Fisher. Ja, cloakers eller vad de kallas. De har ju sådana här glasögon som han har. Ja, oh, de kommer från taket. Bulldozer. Bulldozer. Kommer han från dig? Säger inte. Shield. Taken i alla fall. Aj, vad fan skjuter de från? Aj! Hur går det med borren? Ja, den har jag ens länge inte har varit upp sen enda gång. Jo, en gång har den. Har du? Japp. Ja. Jag fixar den dock. Matti, jävla dåligt liv du har. Ja, det är bara för jag läker Rambo. Men var fan i helvete skjuter ni någonstans? Någon där inne. Jag gjorde lite fel, jag hoppade från taket. Börja upp och kom bort till mig. Var i helvete skjuter de ifrån? Uppe. Ja, han är ju här inne, den jävla fucking negon. Bulldozer borta vid mig. Wow! Okay, we got it open. Jag behöver hjälp med en bulldozer. Kommer, jag kommer, jag kommer. Jag snattar guldet. Vi måste få fler att ta guldet. Grabs. Jag tar... Wow! Åh, i helvete skjuter han ifrån! Jag har en bag. Okej, the gold's loaded. Get the bags off the floor. Vem är det som inte har en bag? Det är han. AI. Ja. Ta den då så drar vi. AI har. Vart ska vi då? Men hit bort till mig. Kom in någon nu. Wow, här var det folk. Storma så långt ni kan på de här 20 sekunderna. Vi borde hinna 50 meter. Oj! Det var jag. Nej, fan, jag trodde det var en slut. Ska vi försöka ta... Jag springer tillbaka och hämtar den sista nu. Jag är bakom dig. Tires. Hur går det Tony? Galet mycket folk här nu. Jag är bakom dig ish. Oj jävlar. Aj! Har du den? Nej. Ta du den om du kan. Ah, jag måste ladda om. Fan. Helvete, han plockar mig. Har den. Ta den där grejen när vi ändå är här. Jag är haffad. Det kommer. Jag tar en gissning. Hur lång tid innan du dör? Är det 3 sekunder eller 40 sekunder? Nej, det ljuger jag. Wow! Det är galet mycket folk där ute. Jag försökte röja, men det var inte så lätt. Kan ni inte springa bort där och bara...
befria oss. Kan man kanske inte. Det var rätt coolt om man hade kunnat. Vad fan är jag? Jaha. Oh. Det var tjejen som ni fick. You got chains. Vem är det som inte la in sin pengagrej här? Jag la in min. Tony. Nej, jag la in min, men någon måste ha tryckt på samma jävla väska som jag gjorde. Kan vara att jag då. Skulle jag gissa på, för jag tror det var jag som gick in samtidigt. Höger. Galet mycket folk överallt. Vi har ingenting att gå tillbaks för, eller hur? Inte vad jag vet. Nu, det är Tank. Jag har en tank här, Tony. Jag fick honom. Chili. Fan, med den här shotgunen så är det 2 skott på honom. Ja, men jag hade ju skjutit sönder hans glas redan. Det är jag. Jag behöver ammo, Fredrik. Jag har redan lagt ut min. Jaha. Jag hade kunnat lagt ut min, men... ja. Ni fick chain istället. Så han är död. Det ser man inte kan... välja. ...sno skölden för dem. Plocka armen, Tony. Sök plocka armen där ute. Ja, jo, men jag vågar inte riktigt springa just nu. Men gör det. Det är det. Jag respawnar om 27 sekunder. Det är flera där ute, Tony. Det är därför jag rensar ut dem. 9 sekunder. 4, 3, 2. Nu, jag bytte just vid Island, där kom du! Jag bytte, du vet, när du räknade ner, vänta, ja. När du räknade ner, precis då... När du sa noll, basically, då köpte jag loss dig från gisslan. Loss! Åh, ammo! Jag vet inte vart vi ska, var ska vi? Jag vet faktiskt inte. Lift the gold out of here. Vi ska ju... tillbaks till där vi var. Guldet, ja. Då tar jag ammo så drar jag. Come on, smoker. Aj! Åh, i helvete var det som sköt. Jag var en smoker. Ni har en Sam Fisher här. Jävla Sam Fisher. Fly! En... Nästa level som jag går upp så får vi mer liv i min bag. Kylig. Högre svårighetsgrad, högre svårighetsgrad. Och tack, vi har bara... Efter den här har vi bara en kvad. Och sen så måste vi höja svårighetsgraden, tror jag. Ja. Ja, en bulldozer där uppe. Läser du, Tony? Ja. Aj!
fan också. Vad fan är du? Jag är bak. Ah, du plockar dem bara igen. Så det är jag. Red, spring då din dufan. Spring inte så jävla nära dem. Nej, men jag fastnade ju där inne bland allihopa. Plus att det var en bulldozer då. Ska jag lägga ner... Har du och nu skölden. Skölden är plockad. Aj, yeah. Aj, skjuter mig. Bakifrån. De kommer uppe på containern nu. Jag har slängt ut en medic bag. Jag lägger ut min ammo. Ah, jag är på väg att gå ner. Ja, ah, det finns ju ammo här. Vad håller jag på att offra livet för? Nu måste vi... No, time to no escape. Return saken igen. Tony. Ja. Ja, oh, här! Bakom dig. Matti! Spring! Jag vill ju ha ammo! Ja, men vi behöver ju bara escapa nu ju. Nej! Jo. Jag vill fortfarande ha ammo! Woo! Alla kallar på